Fördelarna med att köpa en begagnad maskin är att det finns olika behov för olika gårdar. Och framförallt så är det priset som avgör vilken typ av maskin man vill köpa. Fördelen med att köpa en begagnad maskin är att du oftast kan hitta en maskin till en rimlig peng, i bra skick och med väldigt bra utrustning. Ta till exempel den här begagnade Jagaren. För en gård som idag kör med hackvagn eller boxerad exakt hack, så är steget upp till en begagnad Jagar ganska liten pengamässigt, men kapaciteten ökar väsentligt på gården. Den här Jagaren är från 2008. Den har gått cirka 3800 timmar. Det följer med en pickup, ett majsbord. Kraven vi ställer vid inbytesmaskiner är ju att maskinen ska vara i fungerande skick. Och är den inte det, så är det en diskussion som vi för med kunden med pris på hur det ska åtgärdas. När vi tar in en inbytesmaskin så gör vi en gemensam bedömning med kunden ute på gården. Utefter det så tar vi sedan med informationen tillbaka till verkstaden och sätter ett pris utefter reparationsbehov och skick på maskinen. Denna hövändaren som är från 2012 är på en arbetsbredd på 7,8 meter. Det är perfekt maskin för en gård som inte känner behovet av en större maskin och inte har möjligheten att köpa en ny maskin.